Man kan ju fråga dig, Charlotte, vad tror du om Anders möjligheter? Han är bara 11 år. Lysande, verkligen. Mm. Det är otrolig begåvning. Kul att höra. Tror du att du kommer att sjunga för Melodin när du är 81 år? Jag vet inte, men jag blev rörd till tårar här innan. Det var så vackert, så det... Oj, oj, oj. Men det, ja, det är en väldigt vacker låt, så jag kanske tar efter, vem vet. I alla fall är det väl så att musik, det går över alla generationer, så man kan ha... Absolut. Även om man tycker det, som en säger när man är 14, gud vad töntigt, det hör aldrig på. Så åker man dit i alla fall. Ja, så är det. Ja. Nu, nästa melodi, så måste man fråga, är du ornitolog? Nej. Inte alls intresserad av fåglar? Nej. Men den här berättar ju om en del. Jo, men du vet, sjunga om någonting, det går bra ändå. Men jag brukar inte ut i skogen och titta sådär. Nej. Det är inte min grej. Det kanske kommer det också. Vem vet. Den här melodin heter? Men så viskar en fågel. Då tycker jag vi lyssnar på den och så säger vi att vi ses igen om en vecka vid framtiden. Nej, jag kan inte alls bestämma mig för vilket svar som jag ska ge. Blir det ja, blir det nej, himlens chansning, vad ni i min framtid ser. Frågan som jag alltid ställer mig, hur känns det den dagen om man blir kär? Du och jag, vad vet jag om vad lycka är och vad kärlek innebär? Thank you.